Hej, jag är Mustafa Sharif. Tack för att du lyssnar på Urbanistica podcast. Jag ser fram emot avsnittet. Jättespännande story. Vi ska prata om beredskapslyftet och bakgrunden, syften och även framtiden. Jag har äran att presentera Oskar som är gäst för att prata om beredskapslyftet. Hej och varmt välkommen Oskar till Urbanistica podcast. Tack så mycket. Kul att vara här. Hur är det med dig? Ja, men jag tycker det är bra, men som när vi hade vårt lilla chitchat innan här, så med mig är det bra, jag mår bra, min familj mår bra, de runt omkring mig mår bra, så då är det ju bra, men det är ju ändå rätt så mycket mörkt omkring en och oro med hela covid-19-situationen, så att det känns egentligen inte bra, men det finns många som har det värre, men det är lite tungt läge tycker jag. Har det funkat bra med att jobba hemifrån? Ja, jag tycker det. Mitt jobb är väldigt mycket mötesbaserat och så att säga, mail- och telefonbaserat. Och det vi gör på Wallenbergstiftelserna, både med på forskningssidan där jag är inte så involverad, men även då på ägarsidan där vi försöker engagera oss i att utveckla de bolag som stiftelserna äger direkt eller indirekt. Så går det ju att göra väldigt mycket på distans. Så tekniken finns där. Jag tycker att det faktiskt har gått att få till möten snabbare. Trösklarna har kommit ner lite grann. Jag omger mig med folk som både herrar och någon enstaka dam som är ganska svår att få grepp på kalendermässigt. Nu har det faktiskt blivit lättare och alla har kommit in i den digitala världen helt utan problem. Så på det sättet har det blivit effektivt. Dock är ju gränsen mellan jobb och inte jobb helt utsuddad nu i princip. Ja, jag håller. Det är väl det som är utmaningen lite grann. Ja, precis. Jag håller med dig att man har datorn hemma hela tiden, så man vet inte exakt om man ska jobba 8 timmar, 10 timmar eller hur blir de där timmarna. Ja, exakt. Så det är väl den ena biten, så där får man försöka hitta sätt då, liksom komma iväg utifrån sitt hem på något sätt, rensa tankarna, sätta kanske ett stopp för sig själv, att nu försöker jag liksom sluta jobba även om man är ju på jobbet när man är hemma, för det är det som är jobbet nu. Den ena biten, den andra biten som jag tror att vi måste hitta tillbaks till snart, det är att det är ganska svårt att få till spontana, mer kreativa, innovativa möten i det digitala. Absolut, det går om man, speciellt om man är specialist eller har folk som är specialister på att rigga dem. Men jag tror att vi just nu underinvesterar i så att säga, kreativa, innovativa möten. Så att det behöver vi komma tillbaka till. Vi är effektiva nu, vi får saker gjorda, det går fort, det är kortare möten, all good. Men förhoppningsvis kommer vi tillbaka till fysiska, eller så får vi hitta andra sätt att komma tillbaka till det. Mm. Tror du att vi kommer bli kreativa på sån här, let's say, workshop-möten om vi tränar upp oss, om det här kommer fortsätta? Jag tror absolut. Det heter, jag har sett en hel del exempel och vi tittar på en hel del exempel. Vi ska ha en stor konferens till hösten inom sfären och den kommer självklart genomföras, men vi vet ju inte om den blir fysisk eller om det blir någon hybrid eller om det blir helt digital. Och där tittar vi nu på massa spännande exempel och möjligheter att göra det, typ att du har breakout sessions. Om vi säger att det är 150 på den här konferensen, så har man breakout sessions och då bildas det subgrupper med någon som leder de breakout sessions. Att man kan ju skicka runt saker så att var man sitter kan man ha även gemensamma så att säga, artefakter eller fysiska objekt. Så att man får en fysisk kontakt också som är gemensam. Och man kan varva mellan korta inslag, chattar, inspelade videor och andra saker. Så att helt övertygad om att det går, men det måste vi lära oss också. Mm, precis. Tekniken finns. Absolut. Och kunskaper om hur man ska göra det finns i ganska hög utsträckning. Man måste bara tillgodogöra sig den och hitta den och omsätta den in action. Liksom. Yeah. Oskar, hur vill du presentera dig och vad brinner du för? Jag vill presentera mig som Oskar Stegeunger. Gift med Lotta. Har 3 barn. Som är 13, 11 och 8, som är förstås det viktigaste i mitt liv. Sen vid sidan av den familjen så finns det en annan familj som också är viktig i mitt liv och mitt professionella liv. Och det är familjen Wallenberg.
Jag har ju tillbringat de sista 20 åren nära den familjen, först på Investor, bland annat som IR-chef och informationschef, och de sista 6 drygt då närmare familjen här på stiftelserna. Sen har jag en annan person och det är musik. Så det är vid sidan om. Jag skriver och producerar egen musik. När jag får tid till det. Just nu är det bara baserat i min källare och i min egna lilla studio. Jag försöker springa ner en 10 minuter då och då. Och ägna mig åt. Så att, det sammanfattar väl ungefär vem jag vill presentera mig som. Wow. Och vad är det du brinner för? Är det musiken? Familjen? Man kan inte säga så, utan det är liksom en kombination av allt det där. Jag hade tidigare någon konversation med en klok gubbe där jag bollade lite. Jag alltid drömde alltid när jag var ung om att jag borde bli musiker eller skriva böcker. Och sen så har jag på något sätt slagit in på en professionell karriär som slukar väldigt mycket tid. Och så sa jag till honom, borde jag gjort det och borde jag inte gjort det, och jag vet inte riktigt. Och han beskrev det som att du har det, är som ett öppet, det är som ett sår i dig, ett blödande sår i dig. Men det ska du inte försöka läka. Utan det är en del av den du är. Det vill säga att du ska låta de här två olika krafterna finnas sida vid sida. De ger varandra energi och de ger varandra insikter och så. Så att liksom släpp det där att försöka antingen förstå vad som är din viktigaste grej. Så funkar det inte. Utan man har olika delar i sig som man försöker leva parallellt med. Mm. Vad tror du om det han sa? Det kändes väldigt skönt när han sa det, för det var som att jag kunde sluta och debattera i mitt eget huvud om jag gjort rätt fel eller fel val eller något, utan nu har jag hittat ett sätt att ägna mig åt min egen familj. Jag har hittat ett sätt att ägna mig åt min musik och samtidigt kunna ha en otroligt spännande professionellt jobb. Så att I'm happy. Så fint, så fint. Skönt att höra. Så beredskapslyftet, berätta om the untold story. Hur har du börjat? Några pusselbitar som man behöver ha klart för sig. Ett då, att jag är engagerad i SAS. I styrelsen där så jag har en inblick in i SAS. Det är ena faktorn. Den andra faktorn är att jag har min anställning på stiftelsen, som tidigare har gett anslag, gett pengar alltså, både till Sofiahemmet för en utbildning att hjälpa nyanlända läkare att få sin svenska läkarlicens, och även en på KTH där vi hjälpte nyanlända att bli Java-programmerare för att kunna få jobb. Varför säger jag det? Jo, för båda de här två fallen, Sofiahemmet och KTH, så var det Novare Potential och Farsad Golchin på Novare Potential och Fredrik Hillesson som kom upp med den här idén och är liksom besjälade av att försöka få all den fantastiska talang som har kommit in i vårt land de senaste åren faktiskt måste ju komma i arbete. Och det tyckte vi var väldigt bra från stiftelserna, och vi kunde då ge anslag till Sofiahemmet, för det är ett universitet, och till KTH, för det är ett universitet. För det är den typen av aktörer vi kan ge pengar till. Så vi visste att det där fanns. Vi visste, jag kan SAS, och jag visste att de skulle permittera personal. Och alla vet ju att vår hälso- och sjukvård är satt under stor press. Många har varit sjukskrivna och det är stort behov av personal. Så de här tre pusselbitarna fanns i mitt huvud. Söndag den 15 mars så kom SAS med det här beskedet att man permitterar 90% av personalen. Måndag morgon satt jag här precis, ja, nu ser man inte så mycket bakom mig här, för du filmar ju samtidigt, men jag satt här på stolen bakom, eller jag satt här, och Michael Treskov som är rådgivare till Wallenberg stiftelse, eller till familjen Wallenberg och sitter i styrelsen på Wallenberg stiftelserna. Vi satt och bollade liksom, vad borde vi lägga mest fokus på nu, vad blir viktigast för oss här, och vi bollade lite fram och tillbaka, och sen så slog det med att, fan, de här fantastiska kabinpersonalen i SAS, som är duktiga på att hantera människor, ibland är ganska svåra situationer uppe på 10 000 meters höjd. De har viss sjukvårdsutbildning och de har nu inget jobb att gå till. Det kan ta lång tid. Borde inte de kunna? Och sen så rullades den här idén upp i mitt huvud. Fan, vi borde ju kunde man inte omskola dem på något sätt? Skulle inte de? Så innan jag hade tänkt så mycket, för jag insåg direkt, eller jag och Michael insåg att fan, det här måste vi testa. Då pratade jag med Karin Nyman som är kommunikationschef på SAS. Och det visade att hon hade haft samma tanke, samma idé. Liksom hon ser på sin personal här och säger att de här måste ju kunna på något sätt, vi måste kunna hjälpa dem in i andra jobb.
Och då ringer jag Fredrik Hillesson. Och anledningen till det är precis det jag nämnde vad det gäller Sophiahemmet och KTH. Snabbspåren, snabbutbildningarna vi hade finansierat som de var motor. Han är dessutom en otroligt, eller extremt driven, handlingskraftig person som kan det här med att matcha, förstå folks kompetenser och matcha det mot jobb. För det är det här bolaget Novara gör. De är rekryteringsbolag. Så jag ringer honom. Jag kommer aldrig glömma det, tror jag. För jag ställde mig upp här där jag sitter nu och gick in. Och där, jag beskrev kort min tanke och sa, det är en briljant idé. Jag tror jag vet hur vi ska göra det. Och sen så ringde han tillbaks någon timma senare och sa, nu har jag pratat med Sophiahemmet rektor, Johanna Dami. De kan göra det här. De kan ställa om, vi kan göra det. Och sen dess har vi då till en början stiftelsen har finansierat en pilot där vi då snabbutbildade 30 personer, kabinpersonal, och sen har vi finansierat det med ytterligare 6 miljoner från stiftelserna för att kunna skala upp det till över 300. Dessutom har det kommit till andra snabbutbildningsspår då. Men så händer det. Så det är några personer här som ska kräddas då. Det är Johanna Dami på Sophiahemmet som snabbt sa vi kör. Det är Wallenbergstiftelserna, inte jag då, utan de som tar beslut kring ansökningar och på egna meriter tyckte att det här är helt rätt och gav pengar till Sophiahemmet. Det är Karin Nyman på SAS som hade samma idé och hjälpte till, och sen är det framförallt Fredrik som har dragit ett otroligt stort lass, och även Farsad Golshin då på Novara. Wow, vilken story. Ja, ganska häftig. Men det gick snabbt, va? När du tänkte till att du ringde. Ja, så på måndag och söndag kväll hände det här, SAS gav sitt besked. Måndag morgon ringde jag då Fredrik. Måndag vid lunch hade vi liksom aktörerna upplinade lite grann med Sophiahemmet och vi visste ungefär vad vi behövde göra. På tisdag eftermiddag skickar SAS själva ett mejl till sina kabinanställda och ställer frågan ungefär, det här kommer ske en pilotutbildning. Ni kommer efter den här kunna gå in och avlasta in i vården och omsorgen. Vem är det, någon av er som är intresserad? Och jag kommer ihåg att jag pratade med Fredrik och sa att det här är en riktigt bra idé. Bara om vi vet att det finns faktiskt personer som är beredda att slänga sig in i något helt nytt. Göra en utbildning och kan tänka sig gå in i en ganska rätt tuff miljö ändå, in i vården och omsorgen. Men redan första kvällen, tror jag, sent på kvällen var det 100 som hade svarat på det här mejlet och sagt jag är intresserad. Wow. Och någon dag ytterligare efteråt så var det 300 av dem som sa att jag kan tänka mig att göra det här. Så att redan på tisdagskvällen visste vi att det här kommer flyga. Vad tycker du var en nyckel till att den här blir en succé? Är det nätverket eller att alla tror på det? Ett, det finns reella behov. Det finns, om man är lite ekonom, det fanns ett utbud som vi, av arbetskraft, och det fanns en efterfrågan. Och det behövdes inte särskilt stor insats för att ändå kunna matcha det rimligt. Alltså, de här personerna går ju inte in och jobbar på IVA som en sjuksköterska, utan de avlastar ju så att de som är välutbildade inom vården kan göra de sakerna som det krävs en riktigt bra utbildning för. Så att utbud efterfrågan fanns, men det kunde vem som helst se. Det är ingen rocket science. Du sa nätverk. Och vad är nätverk? Nätverk är ju att man har relationer med människor på något sätt. Relationer med människor har man om det finns ett förtroende. Det vill säga, här fanns ett förtroendekapital med väldigt många aktörer. Familjen Wallenberg och även jag själv och folk här omkring, vi ägnar oss väldigt mycket åt att känna och ha relationer med personer, ledare på olika ställen, men även ganska mycket inom det offentliga, och det har jag själv jobbat med ganska mycket sista åren. Och Fredrik Hillesson och Novara förstås, de har ju rekryterat, jag tror Fredrik är med och intervjuar 700-800 personer varje år, och det är en person i Novara. Så att förtroliga nätverk är det ena. Det andra är ju hastighet, att man då liksom vågar, det är någon form av mod och så här. Vi bara gör det här. Det här är rätt grej, vi ska bara göra det.
Och sen så behövs ju någon form av kapital också, för det kostar faktiskt pengar att göra det. Och då kunde vi ju snabbt få, stiftelserna kunde ju snabbt säga att det här är en bra grej och kunde ha väldigt korta ledtider. Mm. För att nu för hastigheten är avgörande, för att nu har det gått vad, 6 veckor sedan, ja, 15 mars. Typ. Hur ser efterfrågan ut på arbetskraft nu? Ja, den är inte lika akut som den var. Därför att nu har regionerna och sjukhusen och så hela den offentliga apparaten och även det privata, liksom det är färre sjukskrivningar, man har lyckats attrahera dit folk, kanske fått dem att börja jobba igen och sådär. Så att den akuta fasen just nu, om det här fortsätter liksom under kontroll, är lite över. Och hade vi inte kunnat agera fort, då hade inte vi kunnat skapa något värde. Då hade vi kanske varit färdiga nu och hade utbildat människor. Då hade det inte alls varit samma... Precis, there is no point. Okay. Exakt. Men har de fått jobb, folk som fick gå in i de här snabba spåren? Ja, absolut. Vi har utbildat i de här 4 spåren 488, alltså knappt 500 personer som har hunnit gå igenom det här under de här 4 veckorna blir det egentligen. För det tog ju en vecka drygt innan vi började med första utbildningen. Och 80% av dem har gått ut i någon form av anställning, antingen del eller hel. Och det är cirka 100 som framförallt de varar jobbar hårt på att försöka få ut. Och det är också ett ganska stort hantverk att göra det. Alltså det är inte så enkelt ändå, utan det är ändå så att den som tar emot en person som ska jobba där ska göra sin, ska anställa, det ska skrivas kontrakt och det ska behövas och hur mycket behöver vi och är det rätt individ och så. Så att jag tycker det ändå är ganska fantastiska siffror att 500 personer har velat utbilda sig och vi har klarat det på 4 veckor och 300-ish av de här har redan kommit ut och kunnat bidra. Wow. Det är bra. Bra jobbat på riktigt. Vilket bra jobb. Ja. Nej, det är fantastiskt. Det är kredden för det där, det ska ju Sofia Hemmet och Novara ha framförallt, som har gjort mest av utbildningarna och matchningen liksom. Så ni står inte riktigt för själva sen efter kursen, alltså matchningen och avtalet? Är det ändå så att när du har en, vi vet då att massa kontakter med arbetsgivare kan allt från Stockholms stad till äldreboenden och så vidare, skolor. Och vi vet att det finns en efterfrågan och så har vi försökt hitta då ett sätt att utbilda den här personalen tillsammans med olika partners. Sen är det ändå så att det är arbetsgivarens ansvar att anställa en person. Det är inte våran roll, där kan inte vi göra någonting, utan vi ska försöka leverera en individ som har en utbildning och en profil som de efterfrågar. Så att där kan det behöver inte alltid bli en perfekt match där. Mellan dem. Jag tänker att ni har gjort det otroligt på ett kort tid. Vilka utmaningar hade ni inom de här veckorna? Jag tror en stor utmaning tidigt insåg vi, det är att nu gör vi någonting extremt fort. Det finns i Sverige och vi är världsmästare i Sverige på att göra saker väldigt rigoröst. Vi har mycket regler och det är mycket olika, det finns upphandlingsregler och det finns sätt att göra det. Och vi behöver göra någonting jävligt fort här. Så att, och kanske medans vi liksom undersökte om det liksom, om man får göra så här eller man kan. Ja, precis. Så att, vi kan ju inte vänta på att få alla svar, utan vi vill agera. Vad vi gjorde då, Fredrik och jag framförallt, det var att vi pratade med och förankrade det med väldigt många människor. Jag tror från första dagarna vi gjorde ett Excel-dokument, Fredrik och jag, bara för att ha koll på vilka han pratade med, vilka jag pratade om. Och det var ju liksom 30, 40, 50-tal. Så jag har pratat med flera av, jag menar, allt från generaldirektören för myndigheten för yrkeshögskolan till ordföranden för vårdförbundet till den speciella coronasamordnaren Anders Färbe till LOs ordförande till att Fredrik pratar med kommunals ordförande till att vi pratar med företagsledare, vi pratar med Stockholms stad, borgmästaren, regionchefen, ja, you name. Wow. För att berätta vad vi gör, fråga om råd. Och alla här tidigt var otroligt supportive. Så det är jättebra sak ni gör. Tänk på det här. Prata med den här personen. Eller om det var Arbetsförmedlingen som vi också har pratat med. Så att jag känner att vi har liksom, alla har liksom gett någonstans their blessing att köra det här.
Ja, sen har vi behövt navigera. Okej, hur gör vi med någon som är permitterad 40%? Vilken typ av anställningsform får den ta så inte bolaget som den fortfarande är anställd i blir av med sin ersättning? Och så, där. Så det har varit massa frågor. Men där har vi också fått hjälp tidigt. Jag vill gärna lyfta fram Malin Leffler på Rocher, en av de bättre advokatbyråerna som direkt... Det här är en ganska fantastisk story, om jag får nämna det. Jag rekryterade hennes assistent till mig för 3 månader sedan. Och egentligen kanske hon borde vara sur på mig, för han är fantastisk, Viktor. Men så då lärde vi känna varandra lite, hon var superschysst och så här i överlämningen och grattis till en bra rekrytering. Och sen när vi annonserade det här beredskapslyftet typ på tisdagen, då skickade hon ett sms. Hej, det är Malin här. Är det någonting vi kan hjälpa till med? Det här känns som så jäkla bra grej. Wow. Och sen dess har hon lagt massa tid helt pro bono till att hjälpa oss med de här legala frågorna. Det finns massa sådana exempel. Och samma med Spotify som hörde av sig. Jag pratade med Daniel Ek som sa, kan vi göra någonting här? Och så fantastisk grej som hände bara efter några dagar. Det var att jag satt med Farsad och någon ytterligare på Novare tillsammans med ett 15-tal systemarkitekter, programmerare, liksom the best of the best inne på Spotify, som alla hade sagt att vi hjälper gärna till om vi kan, i en förutsättningslös brainstorm kring, kan vi med vår förmåga och kompetens på den tekniska sidan hjälpa till så att ni kan skala ert beredskapslyft. Det var en sån här grej. Jag kommer alltid ta med mig resten av livet. En sån fantastisk upplevelse. Wow, really amazing job. Ja, ja. Så häftigt. Så egentligen vad vi säger med det är att det var en bra idé det här, som på ett sätt är självklar i efterhand, som massa säkert tänkte på eller skulle kommit på. Sen så hade vi förmågan att agera fort. Det var avgörande. Men det är så jävla många människor som har hjälpt till längs vägen och sagt att vi hjälper till och vad kan vi göra och så. Och det har varit jäkligt häftigt att se. Mm. Oskar, nu har den funkat. Och vad händer, vad är nästa steg? Jag tror så här, är min personliga syn. Jag har jobbat också senaste åren ganska mycket med att försöka förstå och lite grann debattera inom ramen för något som heter Forum för omställning som vi bildade för några år sedan. Hur Sverige ska klara av att omskola och vidareutbilda i mycket högre takt, eftersom vi kommer behöva det, eftersom det kommer mycket ny teknologi, automatisering, nya affärsmodeller. Så på mellanlång sikt så är det här en otroligt stor utmaning och möjlighet för Sverige. Så det här jobbet har vi hållit på med ganska länge. Det vi har gjort nu med beredskapslyftet, det är ju precis det, fast i liksom mini supersnabb form. Vi har lärt oss massa där. Och det vi lär oss i det arbetet ska vi ta med oss i den här större frågan som handlar om vad är för typ av kompetenser som vi behöver i Sverige? Vilka kompetenser och människor kommer bli av med jobben därför att det blir annan teknologi som kan hjälpa till att stötta? Hur behöver de utbildas och vilka andra intressanta arbetsuppgifter kan de människorna ägna sig åt? Så att där tror jag vi måste liksom ta in beredskapslyftet och det vi har lärt oss in i den här lite mer långsiktiga frågan och lära oss av det och kunna bidra till att Sveriges förutsättningar stärks inom den strukturomvandling som vi faktiskt är mitt uppe i. Mm. Tycker du att det här kan finnas i varje stad i Sverige? En sån här maskin som matchar? Jag tror inte det, utan jag tror att det var en extraordinär situation som gjorde att vi kunde få alla aktörer att agera och vi kunde göra saker väldigt snabbt och lära oss. Jag tror att det är lärdomarna från det här ska in i alla de redan existerande och bra verksamheter, utbildningsverksamheter, in i arbetsförmedlingens arbete, i parternas arbete, i de här omställningsorganisationerna som redan finns mellan parterna. Snarare att man kan försöka ta det bästa av det här och få in så att vi liksom utvecklas. Jag tror inte på att one size does not fit all. Vi ska inte göra om allting, men vi ska lära av det vi nu generellt sett lär oss av coronakrisen och hur vi måste arbeta på annat sätt. Ja, precis. Jag tänker också, vad är det för status nu på själva beredskapslyftet?
Är den fortfarande på gång? Den är fortfarande på gång, Sofiahemmet, och den utbildningen sker fortfarande. Den är pausad lite grann, den här grandspåret där vi utbildat tillsammans med McDonald's och Courtyard by Marriott och då Stockholms stad kring äldrevården, för där är inte behovet just nu sådant. Vi tror kanske att det kommer tillbaka, framförallt över sommaren, så den är liksom, vi utbildar inte personer om vi inte vet att det finns en efterfrågan liksom, så att de kan gå ut i arbete. Det så kallade skogsspåret då, som är det fjärde spåret att utbilda och hjälpa till med det underskott på arbetskraft som finns, eftersom vi har väldigt mycket säsongsarbetare inne som återplanterar eller som planterar, jag tror det är 300 miljoner planter som sätts varje år i vårt land. Och att det är någonstans 8000 personer som säsongsarbetar inom det. Där har vi då försökt hjälpa till framförallt med arbetslösa då, inte folk som har blivit permitterade, arbetslösa och funktionsvarierade att kunna göra det. Där får vi se lite grann hur efterfrågan ser ut och hur vi lyckas matcha. Det är fortfarande igång. Sen så finns det ett skolspår då, som vi gjort tillsammans med Internationella Engelska Skolan och Kista och Fryshuset. Det beror ju på egentligen hur sjukskrivningarna ser ut hos lärare och så. Så att, jag tror att det är inget jättebehov just nu, utan det är framförallt det Sofiahemmet spåret och skogsspåret som är liksom riktigt lätt. Sen får vi se om det finns nya behov, och vi vet ju hur vi ska göra, och vi agerar helt behovsstyrt så att säga. Ja, yeah, ja. Yeah. Så spännande. Oskar, det var supertrevligt att få höra storyn bakom beredskapslyftet. Jag tänker nu vi avslutar lite personligt. Vad blir nästa steg för dig? Men jag tror, om man tänker kring beredskapslyftet, det är kanske inte så personligt, men då tror jag det blir och för Fredrik och mig kanske framförallt att hitta vad är liksom hamnen för beredskapslyftet, så att vi kan tillvarata allt det och liksom långsiktigt se till att det får leva vidare på något sätt. Personligen för mig så är det några timmar kvar på arbetsdagen. Jag tror att sista mötet slutar 6. Sen är det långhelg, 3 dagar. Så att, då blir det lite olika fotbollsmatcher som barnen har. Och sen så har jag börjat på nästa låt nere i källaren som tar någon månad eller så och producera. Så att det ser jag fram emot att ägna mig åt lite i helgen. Vad ska den handla om? Det är faktiskt, den är redan gjord egentligen. Och jag skulle spela in den i en studio. Så att vi kan göra det ordentligt i en studio. Jag har gjort hela låten och jag lyckas hitta en jätteduktig rappare, Marcus Forster, som har en rap. Den heter Turning Lemons into Lemonade. Den handlar egentligen om att man tar ganska mycket av ens vardag för givet. Man kanske fokuserar lite grann på de lemon som finns, alltså citroner som är lite sura i sitt liv. Och att det handlar mycket om en mindset att istället se dem och få de citronerna till att bli saft, alltså lemons into lemonade, som faktiskt är något som är ganska njutbart och gott. Wow. Så att, det handlar den om. Superfint, superintressant. När tror du att den blir klart? Kanske om en månad. Jag släppte den här en låt igår då, som första jag har producerat helt själv och gjort i källan. Som heter nice. Into Flares Like a Virus. Så att, nu är jag taggad på den här andra låten. Yeah. Så det är kul. Det är min hobby. Kan vi lyssna på din första låt? Finns den? Absolut, är den publicerad på Spotify och Apple Music och sådär. Den kom upp på plattformarna igår faktiskt. Nice. Wow. Mm. Taggat på att lyssna på den. Det är kul. Ja, det får jag absolut göra. Lite helllyssning. Den är ganska glad låt, så att jag ville liksom göra något som känns lite mer happy i dessa tider. Precis. Det behövs. Ja. Oskar, hur vill du sammanfatta det som vi har pratat om och dina reflektioner i 3 medskick, 3 takeaway messages? I Sverige har vi alla förutsättningar att åstadkomma väldigt mycket på väldigt kort tid. Eftersom det är väldigt nära, ett litet land och ganska nära mellan de olika silos som finns. Alltså det privata, det offentliga, akademin. Vi är lite för ängsliga i vanliga fall. Vi måste jobba hårdare på att bryta de silosarna och göra mer gemensamt. Vi har väldigt mycket gemensamma mål. Mod är som alltid helt avgörande när vi får saker gjort. Det här kunde naturligtvis gått åt helvete och det blev mycket media tidigt. Så det är klart att det hade kunnat backfire. Det kan det säkert fortfarande göra, men det tror jag är viktigt. Och det andra är att
det är jävligt mycket roligare att göra saker tillsammans än att göra det själv. Nice. Bra och riktigt, riktigt bra medskick, Oskar. Tack. 3 hashtags till att hashtagga avsnittet. Redskapslyftet. Music makes you happy. Och landsgagneligt. Okej, den sista var intressant. Det är kort story om det. Det är i stiftelsernas statuter, där de skrevs i 1917, så står det vad man får ge pengar till. Så det är liksom allmännyttiga stiftelser, det får man liksom inte ändra på. Och där står det att man ska ge de pengarna som bolagen tjänar, som vi äger, till något, till grundforskning och utbildning, men det ska vara landsgagneligt. Det vill säga att det måste vara något som man bedömer är bra för Sverige. Yeah. Jag tycker att beredskapslyftet är också, så att då, därav landsgagneligt. Yes, absolut. Oskar, thank you so much again. Tack så jättemycket. Kul att du bjöd in mig till din podd. Tack så mycket. Och tack för att du lyssnar på Urbanistica podcast. Följ på Instagram och subscribe YouTube-kanalen. Om du har en bra story som kan göra vår stad smartare, kontakta mig. Jag är Mustafa Sharif. Ha ett gott liv.